Ska jag göra sex med dig? Vad sa du? Ska jag göra sex med dig? Men han tror att han kan ta med parten. Är det okej eller? Vem? Han som gick förbi. Är han kompis? Är det okej att ta med parten eller vadå? Jag förstår inte vad du menar. Kan ursäkta? Du... ursäkta? Jag förstår inte vad du menar. Nej, vad vill du mena? Han tog mig på stjärten, eller? Va? Nej! Är han kompis tog mig på stjärten? Vad vill ni? Vad vill ni? Nej. Va? Kan jag göra sex med dig? Är du aldrig? Varför? Absolut inte. Gå! Varför? Ja, jag filmar hela skiten så absolut fortsätt. Men du får pengar. Vad sa du? Är du en hora eller? Lugn. Vad vill ni? Du får pengar. Vad vill ni? Va?